Ja, Marianne, du hade spalt två dyster mot Ryssland. Det är nästan två olika dyster. Vad var månaderna dyster när du gör och idag? Och här var stor månader. Vi spalte faktiskt handboll idag. Jag gick inte som det skulle. Vi gjorde några fejler och brände allt för nek, så men det var nek bättre. Det visste urslutet. Vad gör det bättre där än igår? Men Elvingen skjutte och vi skorade på chansen i Jokon. Det har nek mer tempo av spelen i Jokon, så det. Du har spalt tror från Ryssland, vunnit två dyster, så man kan säga att det är samma stöj som Ryssland eller hackar ganska. Nej, vi är bättre än Ryssland, det är vi. Det har vi visst tvärförnar. Så det är aldrig så vi det. Helt man naturen till Ryssland till den givet där nek? Ja, den turen är helt fin. Vi tar spalt tvär finnar vänliga dyster som vi där finns på sjur, nek på sjur. Vi där sen finns en nutja mina chockon och hon är sen givet och nek, så det är väl stolt. Så det nek du kan ta vitt här från sturen. Ja, jag just det är det. Hey, hvad sker der? Hvad sker der? Dross scorer på kontra. Sonja scorer på kontra. Hvad sker der? Verden er ny. Hey, det er utroligt, ikke? Hey, ved I hvad? For satan var det dejligt. Nu har jeg overvejet 4 kampe på bænken i dag, og så er det rart, at I gider at slutte af på den måde. Det skal I have meget tillykke med, og tak for. Og ved I hvad? Der er så mange af de ting, vi gjorde i dag. De lykkes, ikke? De kører bare. Aftalerne kører. Forsvaret er aggressivt. Målmændene tager det, de skal. Det hele hænger sammen. Så laver vi også de nemme kontramål. Katarina, super kamp i dag, det må jeg sige. Fandme god kamp. Du bliver sgu bedre og bedre, lille tøs. Men altså generelt så løfter holdet sig helt fint. Og igen, hvor vi måske manglede det lidt i går, vi sad og så, der var 4, der lavede mål i går på holdet. 4 spillere. Siv, Mariana og Ida, og så kan jeg ikke lige huske den sidste. Det er rigtigt, Guldfred. I dag, der er altså mange flere, der laver mål. Fløjene laver mål. Alle sammen. Laver alle sammen mål. Hey, vi skal have en personlig sang. Jeg er enormt glad for, at vi slutter af på den måde. Og jeg er stadigvæk helt sikker på, at det krav, vi snakkede om i går aftes, det er det handler om, for I kan spille meget bedre, end I gjorde i går, og det viste I i dag. Det synes jeg var fedt. Tillykke med det, piger.